Hej och välkomna till ABC Persisk Mat. Idag så ska jag laga en fantastisk gryta med bönor. Det är helt vegansk, men det är så gott så att även icke-veganer kommer att vilja bli veganer. Det här är nästan en bortglömd gryta i det persiska köket. Tyvärr, för det är väldigt, väldigt gott och väldigt enkelt. Det enda man behöver tänka på är att blötlägga bönorna kvällen innan. Och sedan så är det långkok som gäller dagen efter. Så om man lägger in, blötlägger dem kvällen innan och sedan börjar tidigt på morgonen, så är det klart till lunch. Det är 4-5 timmars långkok, så att det tar ju lite tid, men det är inte så mycket besvär med förberedelserna. Det är det som är det fiffiga. Och inte att glömma att det är superduper gott. Som vanligt så hittar du alla ingredienser nedanför den här videon, men för alla tips och tricks så ber jag dig besöka min blogg. Jag hoppas att du ska gilla det här receptet. Om så, be gärna att prenumerera och glöm inte att ge tummen upp. Då börjar vi! Ja, här ser du vad som behövs. Som vanligt så är det mise en place som gäller, vilket innebär att du gör i ordning allting innan du börjar laga maten. Du börjar med att tvätta och blötlägga bönorna kvällen innan. Och sedan så hackar du 2 lökar och lägger det åt sidan. Du gör samma sak med både selleri, stjälkselleri och morötter som ska tärnas riktigt fint. Sedan värmer du en panna och lägger i 1-3 matskedar klarifierat smör i en stor kastrull och sedan väntar tills det är 130 grader innan du tillsätter då till att börja med en välhackad lök och sedan stjälkcellerin och även tärnade morötterna. Då ska det här stekas under omrörning under 7 minuter. Du tillsätter givetvis också, rör om så att det blandas väl och tillsätter lite salt. Det kanske är en halv tesked eller en tesked salt så att det ska dra ur vätskan ur både löken och allting och karamelliseras mycket lättare. Och då rör du om det lite då under de här 7 minuterna. Och efter 7 minuter tillsätter du de tvättade, silade bönorna och rör om så att det blir fint fördelat. Sedan gäller det att tillsätta en tesked salt och en kryddmått peppar. En tesked gurkmeja. Och så blandar vi det så att det blir riktigt väl blandat. Och sedan så häller du 6-7 deciliter vatten så att det knappt täcker bönorna. 2 stycken grönsaksbuljonger. Och lägger på locket så att det ska börja då koka upp. Och när det väl börjar koka upp så tillsätter man 3-4 stycken lagerblad. Och sänker värmen ursäkta, så att det ska då sjuda försiktigt i cirka 4-5 timmar. Med locket på hela tiden. Då gör vi i ordning såsen. Och då använder jag wokpannan och la i 1-2 matskedar klarifierat smör. Du kan använda olja och vänta det tills det skulle vara 130 grader innan jag tillsatte en välhackad lök. Och den steker man under 10 minuter ungefär och tillsätter lite salt också för att dra ur vätskan och karamelliseras lättare. Och rör man om då och då. Tillsätt gärna en tesked timjan. Och sedan halv tesked salt, en kryddmått peppar och en kryddmått mald kummin. Det ger fantastisk smak till det här. Och även en tesked gurkmeja. Som då både hjälper till färgen och smaken väldigt mycket. Men stek det runt en kort stund så att det inte har den här råa smaken. Och sedan så tillsätter du vitlöken. Och även
tomatpurén och steker runt. Och när du börjar känna av aromen från den här vitlöken, då är det dags att tillsätta vätskan. Och då tillsätter du lite vatten och låter det koka upp. Och sedan då sjuda i 10 minuter. Då är såsen klart och kan sättas åt sidan. Efter ungefär 4 timmar så tog jag och tillsatte 2 deciliter kokande vatten. Eftersom det behövdes, det får inte torka ut. Och så rör man om då och då. Och så sätter på locket igen. Efter 4 timmar så tog jag bort lagerbladen. Tillsatte såsen. Och rörde om. Och så fick det sjuda vidare då tills jag var nöjd med själva konsistensen på bönorna. Jag tillsatte pressad citron, lite mera kummin och smakade av igen. Och det där måste du anpassa till vad du gillar och så vidare. Så smaka gärna av. Och jag tillsatte också en tesked oregano och även basilika. Och jag kan säga att resultatet var över förväntan. Det var super, super gott. Och det här kan du också frysa in. Det är inga problem. Som vi säger i Iran, nushijan eller smaklig.